många vill ha numrerat överskriften. Och den överskriften här, där står en nummer på den, men det står bakom, där ska det inte stå. Så det går vi och slätta. Står här. Delete. Nu har vi överskrift. Hvis vi går och ändrar överskriftstilen, så kan vi gå här på format och säga numrering. Då kan vi välja flera nivåer, det är väldigt ofta lurt. Och nu säger vi att vi ska ha en och så innover. Och nu klickar OK. Och OK. Så har alla dessa överskrifterna här fått nummer på sig. Vi kan göra det samma med överskrift nivå 2. Ändra. Format. Numrering. Och välja flera nivå. Och den samma som vi hade på den andra. Om vi nu klickar OK så ser vi att det ändrar här borta. Och det är också ändrat i överskriften här. Nu ser vi innehållsförtegnelsen, det är två ting med den. Det ena är att den överskriften här, den kommer här. Och det är ju lite dumt att den står här. Så det är ofta då lurt att bruka och faktiskt göra det manuellt och sätta den. Så vi kan sätta den till normal. Och så ger vi bara den kalibri och 18. Når vi nå oppdaterer den her, så forsvinner innholdsfortegnelsen ifra innholdslista. Så det er en fordel å ikke bruke den stilen her.